Hallå allihopa, Ludvig Augustinsson här. Detta är mitt mästerskapsminne. Det var en väldigt speciell känsla inför matchen. Dels att vi åkte på förlust mot Tyskland i princip nästan i sista minuterna. Kommer in i omklädningsrummet efter, hör att det har börjat skrivas och snackas mycket om Jimmy. Såklart vi som lag blir otroligt frustrerade och bestämmer oss för att göra den här grejen där Jimmy också pratar och visar var vi står. Och jag tror det gjorde oss, på något sätt så gav det oss en otrolig, alltså det blev att vi stod så otroligt enade då och var så otroligt taggade inför matchen mot Mexiko att det kändes nästan innan matchen. Jag kommer ihåg uppladdningen innan att Ola började faktiskt snacka innan matchen och han pratade ganska länge. Jag kommer inte ihåg exakt vad han sa, men han bara, vi ska inte förlora. Det är helt omöjligt att vi förlorar idag. Och den känslan var rätt skön i omklädningsrummet när man kände att de flesta i laget kände så inför en så pass viktig match och vi behövde ju vinna. Så när väl matchen börjar så känner man att vi kommer in ganska bra i matchen. Vi har en del lägen, en del fasta situationer. Vi börjar skapa chanser. Och Mexiko är ett väldigt starkt lag, så vi känner att men vi är med i matchen. Så väl i halvtid sen så känner man ju okej, att det måste börja hända saker snart. Vi har gjort en bra halvlek, men det räcker inte. Vi måste vinna. Och jag vet att jag själv tänkte att i de här första matcherna så under VM så kände jag själv att var inte så offensiv som jag ville vara. Liksom. Så jag kände att måste börja ta lite risker nu. Måste börja kliva upp lite mera. Och jag tror hela laget kände så. Så att andra halvlek drar igång och jag kommer själv ihåg situationen. Bollen är på, tror jag att den är på högersidan. Bollen är på högerkanten till Berg, in i straffområdet. Längs marken till ett skottläge som inte blir någonting. Augustinsson skjuter. Var det mål? Ja! Ludvig Augustinsson gör mål för Sverige. Det studsar alldeles rätt och han är ju hela världens solkatt. Han klättrar upp för trädstammarna, ut på grenarna, bankar liv i ekorrarna, förvandlar dem till såpbubblor och skickar dem i glädjebubblor runt hela kosmos. Det är mål för Sverige! Det är det här jag drömt om hela mitt liv. Att få spela VM, att få göra mål. Och man tänker att, man inne nästan tänker att alla timmar man lagt ner, alla dåliga stunder, det var värt det för just det här ögonblicket. Och det är de där ögonblicken man lever för, så det är absolut största ögonblicken i min karriär, såklart. Just på planen efter var också fantastiskt då. Ja. Och varvet runt tog vi runt planen och man kunde liksom gå och klappa med alla svenska fans. Och det är bara en sån galen hype när man ser hur glada alla är och alla känner den adrenalinet vi känner också. Det här betyder verkligen såklart otroligt mycket och att det här var bland de bästa stunderna. Och den glädjen man ser, som man dels känner inombords efter matchen men också från de andra, det är någonting som man vet att det här kommer inte hända. Det händer inte varje år, det kan hända om 10 år, det händer inte ofta. Och det kunde man se. Och man såg ju precis såklart också att bilder efteråt, jag var inte alltid inblandad. Man ser det här, folk är helt tagna, folk ligger och kramas, folk gråter. Och såklart så är man ju helt slutkörd efter. Och jag kände ju själv på rösten efteråt att jag hade ingen röst kvar. I alla intervjuer efteråt så fanns rösten ju inte. Ja, det är fina ögonblick.